Hörrni, jag ska stanna inför ett ämne som skulle kunna ha rubriken En chans till. Vi är i en ganska märklig period på något sätt där samtidigt som vår samtid säger det finns egentligen inte rätt och fel, utan det som är rätt för dig behöver inte vara rätt för mig, och så relativiserar man helt enkelt både sanningen och vad som är möjligt. Och samtidigt så är det totalt utan förlåtelse om någon gör fel. Helt plötsligt så är media övertygade. Ett litet fel för länge sedan på något socialt medieflöde gör att du tappar jobb och allting. Det är alltså totalt utan acceptans. Och i det här ska vi på något vis orientera oss. Vi fick en ganska lång bibelsammanhang läst alldeles nyss av Lisa. Och jag ska faktiskt ta tid att läsa ytterligare ett parallellställe, något kortare dock, från Lukas 17. Där är det Jesus själv som undervisar, och det står så här då ifrån tredje versen. Ta er i akt. Om din broder gör orätt så tillrättavisa honom, och om han ångrar sig så förlåt honom. Även om han gör orätt mot dig 7 gånger om dagen och 7 gånger kommer tillbaka och säger jag ångrar mig, så ska du förlåta honom. Apostlarna sa till Herren, ge oss större tro. Herren svarade, om ni hade tro så stor som ett senapskorn skulle ni kunna säga till mullbärsträdet där, dra upp dig själv med rötterna och plantera dig i havet, och det skulle lyda er. Det här är en ganska märklig text. Jag skulle tro att många som har funnits i lite pingstkarismatiska sammanhang överhuvudtaget kristet har hört den här om den större tron som ett senapskorn, som vägen in i mirakel och kraftgärningar. Och det är det säkert, absolut. Men i detta textsammanhang så handlar det om förmågan att tro på förlåtelsen. För när Jesus säger att om samma person, om det så är 7 gånger om dagen, den här beter sig illa och kommer tillbaka och verkligen ångrar sig, då ska du förlåta. Och då reagerar blivande kyrkoledare med, ge oss större tro. Det vill säga, själva förlåtelsen var inte självklart nära. Och det här, självklart ska vi förlåta. Utan det finns en spänning i den här texten. När Jesus undervisar så säger han ju någonting som nästan alltid, när det lär oss om hur vi ska tänka och fungera, så speglar det Guds karaktär. Det vill säga, Herren själv är beredd att förlåta hur många gånger som helst. Jesus sa ju så här, om din broder gör orätt så tillrättavisa honom. Det vill säga, det är inte så att släta över och låtsas som att inget fel har hänt, utan tillrättavisa. Och om den här personen då ångrar sig, så förlåt. Det vill säga, det är inte så att Gud säger, det gör ingenting. Utan tillrättavisningen finns där, den glimt av Guds karaktär, att han förlåter just det som är riktigt fel. Upprepade misslyckanden. 7 gånger om dagen. I ett annat sammanhang så är det 7 gånger 77. Det vill säga, du ska oändligt många gånger. Du ska liksom inte hålla på och räkna på det sättet. Utan upprepade misslyckanden, det kan faktiskt förlåtas. Låt det få vara en hälsning den här söndagen. Jag vet att många kämpar med det här. Att till slut blir jag så less på min egen dåliga karaktär, så jag börjar inte bara tvivla på vad Gud kan, utan jag tvivlar också på, kan det verkligen vara så att det här kan bli bra igen? Ge oss större tro, så reagerade de första lärjungarna. Jesus har tydligt en koppling att vår förmåga att förlåta andra, det verkar som om det är direkt kopplat till vår förmåga att faktiskt förlåta oss själva. Det har med relationen till medmänniskor att göra. Men också relationen till mig själv. Så här lär Jesus oss att vi ska bedja i det vi brukar kalla för Fader vår. Matteus 6:12. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Det vill säga, min förmåga, på samma sätt som jag är beredd att förlåta, så blir jag förlåten. Det vill säga, du kan väldigt lätt spegla det här. Det hänger ihop. Möjligheten, tron på att det faktiskt finns en omstart. Det märker du ofta i reaktionen på andra. Lärjungarnas spontana reaktion var det, ge oss större tro. För det är just det handlar om. Du kan egentligen aldrig bevisa att du är förlåten.
Utan där kommer det som vi så ofta rör vid i kristna sammanhang, nämligen tron. Det handlar om vem tror du att Gud är? Tror du att han som tillrättavisar, för det gör han, inte har förmågan att förlåta? Då har du hamnat skevt i det här. Och då kan vi heller inte tro på att vi kan förlåta oss själva. Det krävs tro för att lita på förlåtelsen. Och särskilt då om det är upprepade misstag. En grej, det går ju liksom och sen ska det vara bra. Och så fortsätter det. 7 gånger om dagen. Du ska ändå förlåta. Ge oss större tro. Det vill säga, det handlar om tron på Guds nåd och barmhärtighet. Jag har berättat det förr, men för mig var det någonting av en helig stund. När jag jobbade i Philadelphia i Stockholm, så var det en kollega. På den tiden så delade vi ut till alla ett visitkort. Och det stod pastor och så hans namn. Och han hade en lång historia av missbruk och annat bakom sig. Och så står han och gråter och tar emot det här visitkortet. Och säger att det här är, har jag det förtroendet? Absolut. Du är en i pastorsteamet nu. Varsågod. Och då berättar han om när han kom till behandlingen i Nalen. Det som idag är, ni vet, på Regeringsgatan i Stockholm. Så då räcker chefen som heter Erik Edin. När han kommer och är alldeles nyfrälst så behövdes det en vaktmästare. Och så säger Erik Edin, här har du hela nyckelknippan till allting här på Nalen. Nu får du ta hand om det. Och han sa det, han hade ju inte en aning om vem jag var, mer än att jag hade sagt att jag var alldeles nykristen. Men han gav mig ett förtroende som jag aldrig sen svek. Jag hade svikit allt och alla under alla tider. Och gjort alla möjliga stolligheter i fyllan och villan. Men då fick jag ett förtroende. Och jag började tro på att jag faktiskt är förlåten. Den typen av händelse, det är som att Gud håller över en stor nyckelknippa till dig. Du som har det här ständiga misslyckandet, och det är det som gör att du inte törs tro. Lägg märke till att Herren tror på att det är möjligt. Du ska faktiskt fortsätta att omvända dig. Fortsätta att göra någonting helt nytt. Även med de godaste av ambitioner så kan man ändå falla. Jeremia 18 är ett sammanhang i de 6 första verserna där som handlar om det här. Det är så att profeten Jeremia, han får order att gå ner till en krukmakare och han håller på att arbeta med leret. Och där skulle Herren tala, så berättar texten. Och då lägger profeten märke till det när han finner honom i arbete vid drejskivan. Så står det så här från 4:e versen. Ibland misslyckades lerkärlet som krukmakaren formade med sina händer. Och då gjorde han om det till ett nytt kärl, så som han ville ha det. Herrens ord kom till mig. Skulle jag inte kunna göra med er, Israels folk, så som denne krukmakare gör, säger Herren. Som leran i krukmakarens händer så är ni i mina händer, Israels folk. Det är några sådana här enkla saker som jag bara skulle önska fick vara en hälsning in i din situation. När du misslyckas så är det inte ur Guds hand, utan det är i Guds hand. Leran som fanns, den misslyckades i krukmakarens händer. Det var alltså inte på grund av någonting annat än att det just misslyckades. Och då börjar krukmakaren, Herren själv, han börjar om. Och så gör han ett kärl så som han ville ha det gjort. Det vill säga, han börjar om igen. Det är så att Gud har en plan med vårt liv. Och den uppdateras ständigt. Det är möjligt att vissa saker kommer på grund av det man har gjort eller varit med om att bli omöjliga. Men Guds plan, den uppdateras. Så tro inte att ditt nederlag är för alltid. Utan Gud kommer att förlåta dig. Han tillrättavisar. Precis som vi ska göra med varandra, inte Jesus sa. Men det är en total förlåtelse. Herre, ge oss större tro. Det är så lätt att vi ger upp när det gäller andra människor. Jag tror vi är ännu snabbare när det är jobbigt att ge upp om oss själva. Den där karaktärsvagheten eller upprepade destruktiva beteendet, upprepat syndafall. Och så tänker vi att någonstans går ju ändå gränsen för hur det här ska vara. Kan verkligen Gud? Jag tror knappt på mig själv längre. Jag skulle bara vilja säga, Jesus själv talar om att om du så kommer 7 gånger om dagen,
så blir du förlåten. Det vill säga, det är aldrig villkorat. Det är ett budskap in i vår tid som har så oerhört svårt med förlåtelse. Fördömelse, det är lätt. Det kan du nästan bläddra i godtycklig tidning, vilken vecka som helst, så kommer du se att minsta lilla grej du hittar hos någon så är det fördömelse. Och så slår det till. Aldrig förlåtelse. Det vill säga, vår tid är snabb att säga inget är fel och lika snabb att säga att om du nu gör fel, hur det nu är möjligt, inget är fel. Men ändå, då är det totalt oförlåtligt. Gå inte på den tidsandan när det gäller ditt eget liv eller medmänniskors liv. Utan det finns en nystart, det finns en omstart. Man skulle omvända sig. Det vill säga, en nyckel i detta, det är ärligheten om hur det är. David, en av de stora ledarna, han skriver i bibelmaterial, jag skulle säga historiskt sett också. Han författar ju sånger som vi då har bevarade, i alla fall texten. En av de här starkaste, det är den han skriver när han har legat med grannfrun. Det är alltså helt uppenbart att det han har gjort är fullständigt galet och fel. Det är ingen tvekan om det. Då skriver han för körledaren en psalm i det sammanhanget. Den 51:a i vårat sätt att skriva. Det är alltså när han har varit tillsammans med Batseba. Han har blivit tillrättavisad utav profeten Natan. Så är situationen. Och det har varit på det sättet. Och då skriver han om detta. Förbarma dig Gud i din nåd. Stryk ut mina synder i din stora godhet. Det kommer omvänd till rättavisningen från Natan och så omvändelsen. Gör mig fri från all min skuld och rena mig från min synd. Jag vet vad jag har brutit. Min synd står alltid inför mig. Så hoppar jag vidare lite grann 8:e versen. Du som älskar ett uppriktigt hjärta, ge mig vishet i mitt innersta. Och så kommer sen det här som vi tror alla kan citera nästan. Lite senare. Skapa i mig Gud ett rent hjärta. Ge mig ett nytt och stadigt sinne. Den krossad och nedbruten människa. Jag är medveten om. Det här har gått fullständigt galet. Det är inte bara omgivningen som tycker. Det är inte bara förkastligt på alla sätt han hade gjort. Utan han hade på något vis också försökt att dölja. Men själva ärligheten öppnade upp för förlåtelsen. Han var medveten, jag vet vad jag har brutit. Det gör ont inuti, det står senare i salmen där. En krossad och nedbruten människa förkastar du inte, o Gud. Gud lämnar aldrig, han förkastar aldrig. Dubbelspel och falskhet, det hade han ju gjort i det här. Men så säger sångtexten här, det kom ju en sån vändning. Du som älskar ett uppriktigt hjärta, så tilltalar han Gud. Du som älskar ett uppriktigt hjärta. Och så är den här inre förvandlingen. Skapa i mig Gud ett rent hjärta. Förvandlingen är så radikal, det som händer i bibelmaterial, så Jesus själv väljer att benämna den här förvandlingen som pånyttfödelse. Den är alltså total och revolutionerande. Den är totalt livsförvandlande. Det är svaga människor som blir pånyttfödda. Det är inte så att svagheten i allt upphör. Det där får vi jobba med och karaktär får man bygga. Men tvivla aldrig på att Gud kan förlåta. I den 32:a salmen så målar David upp också detta. Så länge jag teg, säger han i 3:e versen där, tynade jag bort. Jag jämrade mig dagen lång, dag och natt låg din hand tung på mig. Jag blev som en åker i sommarens torka. Då erkände jag min synd för dig. Jag dolde inte min skuld. Jag sa, jag vill bekänna mina brott för Herren. Och du förlät min synd och skuld. Om du inte har med dig någonting annat den här söndagen i Pingstkyrkan i Uppsala. Så dölj aldrig hur du egentligen har det. För Gud vill förlåta. Försök inte att spela något religiöst spel med masker och så. Utan total förlåtelse byggs av total ärlighet. Då förlät Gud synden och skulden. Ge mig tro, sa lärjungarna. När livet är så här, ge mig tro. Och jag skulle önska, tron är faktiskt en gåva. Och jag skulle önska att Herren själv med sin ande
kunde tala in i ditt liv så att du faktiskt får tro på att de allra sjaskigaste områdena i ditt liv, det kan förlåtas. Det kan bli fullständigt nytt, fullständigt annorlunda. I en tid när vi allt skulle vara rätt så vet vi ändå precis som David gjorde. Jag vet att jag har förbrutit mig. Det är någonting i min inre värld som faktiskt ger resonans. Jag vet om hur det är. Kanske går du och är livrädd för att det här skulle bli publikt på något sätt. Att någon skulle få veta hur du har det. Du tar detta inför Herren. Gå gärna till någon där du bekänner under tystnad. Och här skulle jag vilja ge dig ett gott råd. Låt aldrig förlåtelsens bekännelse få en större räckvidd än kunskapen om själva synden. Har du syndat så att hela Sverige vet om det, då kan du skriva någon debattartikel och berätta att nu har du ångrat dig. Det kan vara bra. Men är det så att det här är någonting som du bär själv, var försiktig. Vänd dig till Herren och möjligen till någon som under den striktaste tystnadsplikt kan uppmuntra dig i tron på att det faktiskt finns möjlighet till ett nytt liv, till någonting helt nytt. Våga lita på att du blir förlåten. Det är själva evangeliet. Det skulle vi har ju hållit på i ett par tusen år, vi som står i såna här talarstolar, och sagt samma sak. Och ändå är vårt hjärta som människor så svårövertygat om att nåden skulle gälla mig själv. Att det faktiskt är så att när jag med berått mod 7 gånger om dagen ställer till det, ångra mig, så säger Jesus, och det här är ju bilden av Herren själv som jag sa. Om det så är på det sättet så ska du förlåta. Ge oss tro, säger kyrkans blivande förkunnare. Ge oss tro på att detta är möjligt. Att det totalt går att faktiskt radera ut det som har varit så destruktivt. Det är inte dina misstag som definierar det du och jag är. Det är tron som sätter kursen på framtiden. Så när vi säger så här, vi tror på Gud. Ja, då menar vi att vi tror att Gud finns och så. Men det är ju den enklare delen, ungefär som det nämndes här tidigare. Den behöver ju inte vara särskilt svår. Tron på däremot att det finns en kraft, en personlig Gud. Som vet om allting i våra liv. Som har synat oss in i minsta lilla detalj. Som ändå erbjuder total förlåtelse. Total livsförvandling. Så radikal att den faktiskt benämns pånyttfödelse. Där krävs det en tro av ett annat slag. Lärjungarna som sa ge oss tro. Ja, men om det så bara är som ett senapskorn, sa Jesus. Så kan det faktiskt förändras. Om det är den allra minsta utav övertygelser, håll fast vid den. Nya tänkesätt, nya möjligheter, en ny position och nya vanor är faktiskt möjligt. Du blir tillrättavisad, det tror jag atmosfären i en sån här gudstjänst gör. Du vet precis, och så kanske du säger, ja men det har talat till mig i den här gudstjänsten, det talar rakt in i mitt liv. Du, det är ingen predikant som har förberett sig för att pricka dig. Det är inte så att vi håller på här i kyrkan och liksom kör något allmänt horoskopsliknande. Utan är det så att du är träffad djupast, ja men då är det Herren själv som erbjuder förlåtelse. Inte fördömelse. Är det någonting i dig som rör att den heliga ande pekar på någonting, ja men då är det förlåtelse som erbjuds. Herren är inte intresserad av att exponera hur dåliga vi är, det vet han ändå. Det löser sig utan Herren själv. Nej, det han vill peka på. Det är att det finns en total förändring. Totalt helt nytt. Om andra tycker du har gjort fel, kom ihåg att Herren tycker att du har gjort rätt. Uppmaningen till Guds församling är, förlåt 7 gånger om dagen om det skulle behövas. Att vara med i Pingstkyrkan i Uppsala, det är inte någon slags tävling i präktighet och vara liksom felfri, tvärsom. Vi har anledning att förlåta varandra flera gånger om dagen. Har du lite svårt med det? Ja, kanske det beror på att du inte riktigt har begripit förlåtelsebehovet hos dig själv inför Gud. Vi behöver det här. Vi behöver precis det som lärjungarna bad om. Herre, ge oss större tro. Ge oss tron på att det är möjligt. Ge oss tron på att det inte bara är möjligt för alla andra, utan också för mig i min situation. Ge oss större tro. Om så tron bara vore så liten som det minsta lilla korn. Om det bara är så kan du säga till trädet, dra upp dig själv med rötterna och plantera dig i havet. Och det skulle lyda er. Jesus är så radikal,
som säger att bara den minsta lilla tillit till att Gud förlåter gör att trädet rycks upp och kastas iväg. Det vill säga, det är så tydligt förlåtelse att det kastas iväg ifrån våra liv. Och du bär det inte med. Det dras upp med rötterna. Dra upp dig, sa Jesus här. Dra upp dig själv med rötterna och plantera dig i havet. Dra långt ifrån mig. Det kan du vara med om med den minsta lilla tro. Nu ska vi be tillsammans. Det kommer att ges överlåtelseögonblick här senare. Men låt nu Herren bara belysa. Är det något som är aktuellt i ditt liv? Ja, då är det därför att Herren vill förlåta. Inget annat. Tack Jesus för att du själv gav oss berättelser och undervisning som träffar oss rakt in i en speciell tid och en speciell situation i våra liv. Tack Jesus för att du med din ande berör oss genom ditt eget ord. Amen.